minut inför Kalmar. Här kommer Romario nu. Vem hittar han till? Han avslutar själv. Retur till Tobias Eriksson. Och vilken räddning här i mål! Det är målet för Kalmar. Det är mål för Kalmar. Vilken kalldusch! Hör tystnaden på Gamla Ullevi. Det är Kalmar som tar ledningen. Tobias Eriksson, femte målet för säsongen. Alvåge gör en jätteräddning på första. Och han håller nästan på att göra en räddning på andra också. Ja, det är en bra liten, vad ska jag säga, halvkontring. Där man vinner boll på offensiv planhalva. Första skottet lågt. Lite tufft för Alvåge som då styr den bort från mål som brukar vara det rätta. Men där ligger då Tobias Eriksson i en väldigt bra yta där han kommer perfekt. Och ändå, precis som du är inne på, han på väg att ta den igen. Men lyckas inte hålla den med kraft i andra, utan den går in i målen då.